Förslaget att förändra det kommunala bidragssystemet ska ses som ett sätt att snabba på integrationen av invandrare i landet. Försörjningsstöd, som tidigare kallades socialbidrag, ska inte kunna vara en långvarig försörjning. Vi vill att kommunerna ska ställa krav på att om man har socialbidrag och har arbetsförmåga, då ska man ha en motprestation. Man ska vara aktiv, helst på heltid, för att just hålla igång jobbsökande och se till att man faktiskt kommer ut i arbete. Men är det inte så idag i de flesta kommuner? I väldigt många kommuner så ställer man vissa typer av krav, men heltidsaktivitet på, i alla kommuner gör man definitivt inte. Skillnaderna är stora. Och vi ser att ska vi kunna hålla nere bidragskostnader, ska fler kunna komma ut i arbete, då krävs mer krav på den som har arbetsförmåga. De 2400 moderaterna på plats fick idag veta hur partiet ska marknadsföra sig mot väljarna. Partiets nya slogan, lika för alla, möter lovord här bland valarbetarna. De som ska ut och knacka dörr de närmaste 4 månaderna. Det är ju en slogan som egentligen är så självklar. Att man kan ju inte ha olika regler som ska gälla för olika människor. Utan det, jag ser det som ganska självklart att det ska vara lika för alla. Jag tycker det är en bra slogan, men man måste förstå den med de 3 ord som följer sen. Rättighet och skyldighet och möjligheter. Därför lika för alla handlar om att alla ska behandlas lika. Det vill säga alla måste uppfylla samma plikter och skyldigheter, men alla ska också samma rättigheter. Vad är det ni ska drilla in och lära ut här under mötet? De stora valfrågorna, de tror jag kommer vara ungefär de samma i hela Sverige. Vi kommer att prata mycket integration det här valet. Vi kommer att prata väldigt mycket lag och ordning. Vi kommer att prata sjukvårdspolitik, skolpolitik. Det gäller hela Sverige. De moderata dörrknackande kandidaterna har i år också fått lära sig hur man bäst sprider och gillar varandras budskap på sociala medier.